Shalom, Guds frid. Vi ska se på ännu en port ifrån profeten Nehemja bok kapitel 3. Och vi läser där i Jesu namn. Dyngporten sattes i stånd av Malkia Rekabson, ledare för Bethakerems område. Han byggde upp den och satte in dörrar, lås och bommar. Herre, vi ber att du ska välsigna ditt ord på våra hjärtan. Att din ande ska få uppenbara ditt profetiska ord för oss. Amen. Dyngporten sattes i stånd. Dyngporten är ju den port som är identisk med porten mellan de båda murarna som det står talat om i andra kungabokens 25 kapitel. Alltså dyngporten eller lerskärvsporten, den låg i sydöstra hörnet av Jerusalems stadsmur och den ledde alltså ut till Hinnoms dal. Men för vi ser lite närmare på den här dyngporten eller lerskärvsporten så ska vi läsa ett par verser i början av Jeremia kapitel 19. Så sade Herren, gå och köp dig en lerkruka av krukmakaren och ta med dig några av de äldste i folket och av de äldste bland prästerna. Och gå ut till Hinnoms sons dal som ligger framför lerskärvsporten och ropa där ut det ord som jag kommer att tala till dig. Dyngporten är alltså identisk med lerskärvsporten. Och vid utgrävningar så har man ju funnit den här porten som troligen har fått sitt namn därför att den ledde ju ut till Jerusalems avskrädesplats. Vi kan säga att den här porten ledde ut till soptippen. Och det säger oss att den här porten den var väldigt viktig för stadens inre hygien. Det viktiga var inte vad man behöll men vad man sände ut genom den här porten. Det vittnar om att det ibland är ting vi måste kvitta oss med för att bevara den inre hygienen. Och då går mina tankar till några ord som Paulus säger i Filipperbrevets 3 kapitel. Men allt det som var en vinst för mig räknar jag nu som förlust för Kristi skull. Ja, jag räknar allt som förlust. Därför att jag har funnit det som är långt mera värt. Kunskapen om Kristus Jesus min Herre. För hans skull har jag förlorat allt och räknar det som avskräde för att jag ska vinna Kristus. Den som har gått in genom fårporten och därmed fått del i alla Guds löften, han vill också vända sig bort ifrån allt det som förorenar trons liv och andens växt. Paulus han säger något här i andra Korinterbrevets 7 kapitel. Då vi alltså har dessa löften, mina älskade, så låt oss rena oss från all besmittelse från kött och ande och i Guds fruktan fullborda vår helgelse. Vid dyngporten är det alltså en hel del som måste försakas eller vi kan säga förkastas för att det ska bli oss till gagn. När vi i ordet, genom Guds ord och den helige andes ljus, upptäcker att det faktiskt bara är avskräde. Det är sopor som vi måste kvitta oss med. Och då säger Guds ord att om vi bekänner våra synder så är Gud trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet som aposteln Johannes skriver. Men vår fallna natur har ju inte alltid så lätt för att försaka eller för att offra något.
eller skiljas från något som förorenar trons liv och därmed hindrar vår andliga växt och mognad. Och Gud kommer aldrig att tvinga oss till det här. Du har friheten till att säga ja. Ja, jag har faktiskt någonting som bör bort i mitt liv. Jag har någonting som jag bör välja att skiljas ifrån för att det ska gynna min andliga växt och mitt eviga liv. Och jag väljer det här även om det kommer att kosta för min gamla natur. Men du kan också gå den andra vägen och säga så här, nej, jag vill inte ta mitt kors upp för att följa Jesus. Jag vill vara min egen herre och jag vill leva mitt eget liv och göra som jag vill. Jag vill inte bryta med det här även om Guds ord säger att det är synd. Du ser, vid syndafallet så blev vi alla så försvagade och också så förvirrade och förblindade att det blev oss till skada och vi blev bedragna. Hebreerbrevets författare, han säger i Hebreerbrevets 12:e kapitel: låt oss lägga bort allt som tynger och särskilt synden som snärjer oss så hårt. Och Petrus, han skriver i sitt första brev att ni är lydnadens barn. Låt er inte styras av det begär som behärskade er medan ni ännu var okunniga. Lev ett allt igenom helgat liv, liksom han som har kallat er är helig, skriver aposteln Petrus. Och han skriver också att ni är fria, men använd inte friheten som täckmantel för att göra det onda, utan tjäna Gud. Vi kommer inte undan den sanningen att Bibelns lära om helgelse faktiskt innehåller krav. Och allt som tidigare skrivits, det är skrivet till vår lärdom. I dyngporten som omtalas i Nehemja så har Gud någonting att säga oss. Vi som lever i ett konsumtionssamhälle där målet har blivit att tillfredsställa vår egen egoism och själviskhet. Eller som det står i Romarbrevets 15:e kapitel, allt som tidigare är skrivet, det är skrivet till vår lärdom. Här i Nehemja kapitel 3 så har orden om dyngporten också något att säga oss. Vi som lever i ett konsumtionssamhälle där målet i livet har blivit att tillfredsställa vår egen egoism och våra egna önskningar. Kort sagt, det vi tror är våra behov. Det är ju det som är reklamens uppgift. Att berätta för dig att detta och detta behöver du. Reklamen försöker rikta vår blick mot allt du saknar istället för allt det du har. Men allt det här är i verkligheten bara ett bedrägeri. Gud önskar rikta din blick mot det du har. Dyngporten, det är ju inte någon attraktiv plats precis. Det går ju inga gruppresor till någon soptipp. Det är inget utflyktsområde, det är inte lockande på något sätt. Och ändå är den här porten så viktig. Ja, den är faktiskt livsavgörande. Den här porten var livsavgörande för Jerusalems hygien och inre liv. Och William Barclay, han säger att den väg som skriften visar oss, den är inte alltid den lättaste, men dock den enda väg som gör livet värt att leva för både tid och evighet. Och är vårt evangelium dolt, säger Paulus, då är det dolt för dem som går förlorade. Ty den här tidsålderns Gud har förblindat förståndet hos dem som inte tror, så att de inte ser ljuset som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet, som är Guds avbild. Meditera lite grann över dyngporten. Stryk gärna under namnet på varje port du finner i Nehemja 3. Och så fråga dig och bli stilla en stund. Fråga, vad vill Gud säga till mig
genom dyngporten. Paulus talade också om den här tidsålderns Gud. Det säger oss att Satans makt, den är faktiskt begränsad till den här tidsåldern. Den tid han har till disposition är kort, och det vet han om. Han vet att hans tid är kort. Jag tänker på en av Lina Sandells sånger. Herre, låt ingenting vingarna binda, vilka du en gång har givit åt mig. Giv att jag fri över jorden mig svingar, lever och sjunger allenast för dig. Farorna lurar förrädiskt på jorden, må jag då aldrig där söka min ro. Är av Guds husfolk en medlem jag bliven, vill jag för evigt där hemma få bo. Och dyngporten sattes i stånd. Därmed ska vi lämna dyngporten och vandra vidare till en annan port som kommer i vers 15. I källporten sattes i stånd av Sallum, Kolhoses son, ledare över Mispas område. Han byggde upp den och lade tak på den och satte in dörrar, lås och bommar. Han byggde också muren vid vattenledningsdammen in till den kungliga trädgården, ända fram till trapporna som leder ner från Davids stad. Källporten sattes i stånd. Den här porten, den låg alltså vid sydöstra delen av Jerusalem i närheten av den kungliga trädgården. Källporten låg också i närheten av dammen Siloa, där vattenösningsceremonin som vi kan läsa om i Johannes 7 föregick. Vi läser ifrån Johannes kapitel 7, vers 37. På den sista dagen, den största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Detta sade han om anden som det skulle få som trodde på honom, ty anden hade ännu inte blivit utgjuten, eftersom han ännu inte blivit förhärligad. I källporten är alltså på något sätt ett vittnesbörd om andens gärning i våra liv. Och det är i kraft av Jesu död och segerrika uppståndelse. I Romarbrevets 8:e kapitel så säger Paulus att de som följer sin syndiga natur kan inte behaga Gud. Ni däremot lever inte efter köttet utan efter anden, eftersom Guds ande bor i er. Den som inte har Kristi ande hör inte honom till. Källporten talar om den helige ande som bor i alla dem som tror på Jesus. Men vi behöver ständigt återvända till källan för att om och om igen fyllas på nytt av Guds helige ande. Och den som lever där, han blir till välsignelse för andra, det är säkert. Men det betyder ju inte att det vi förmedlar till andra alltid är så uppenbart för förnuftet eller för den gamla naturen. Det upplevs ofta tvärtom. Evangeliet är ibland som ett slag i ansiktet för vår gamla natur och vår mänskliga förnuft. Och inte minst för våra mänskliga religiösa tankar. Jesus, livets källa, kom att tillfredsställa själens törst och giv liv utav ditt liv. Kom du, livets källa, låt din fridsvåg välla mäktigt över mig. Se, jag väntar dig. Ja, du förstår, för den själ som törstar så har vi fått någonting att ge vidare. Något som släcker törsten
och förvandlar våra liv. Och det är mycket viktigt att vi idag är klara över att den helige ande, han är inte bara ande, han är också framför allt helig. Vi måste vara klara över att världen är full av andar. Det står till och med att Satan, han förkläder sig som en ljusets ängel, det vill säga han har ett sken av att vara andligare än vad vi är, ljusare än vad vi är. Men vi ska inte tro var ande, säger Jesus. Det finns bara en helig ande. Och därför är det min bön att också du ska bli mera upptagen av trons frukt än av trons gåvor och yttre yttringar. Och så samtidigt komma ihåg att båda delarna verkas av Gud. Och källporten sattes i stånd, står det. Du ser, Jesus, han är källan som inte bara släcker din törst, men som i ditt innersta kan bli en källa ur vilken det flödar fram till andra människor. Att sätta källporten i stånd, ja, det handlar om att förneka sig själv, ta sitt kors upp och göra som Jesus säger. Och det är inte gärningslära. Jesus själv uttrycker det så här i Johannes 15. Ni är mina vänner om ni gör som jag säger. Alltså inte bara håller det för sant det han säger, men gör som han säger. Jesus talar uppenbart inte om den marknadsanpassade kravlösa kristendom som varken kan döma, förlåta, upprätta eller förvandla människan. Och som just därför är främmande för den första tidens kristna och för apostlarna. Men det är ju till dem vi ska återvända och söka våra rötter. Hör vad Herren säger genom profeten Jeremia i kapitel 2. Det är i vers 13. Ty mitt folk har begått en dubbel synd. De har övergivit mig, källan med det levande vattnet, och gjort sig usla brunnar som inte håller vatten. Som inte håller vatten. Ja, du förstår att det vatten som inte är levande, det måste man hålla på. Det är strävsamt. Det kräver en enorm insats. Akta dig för falsk tröst. Och akta dig för alla till synes så lockande källor som bara är ett surrogat och en sprucken källa. Och som därför sinar och torkar ut när du skulle behöva det som allra mest. Kära vän, kom och släck din törst vid källporten. Kom till Kristus. Han inbjuder dig. Och det är en kontrast till alla jordiska källor som sinar. Eller som Hans Johansson brukade säga. I dagens konsumtionskultur, sa Hans, så förvandlas det kristna budskapet lätt till ett erbjudande om en positiv upplevelse. För att döva den där irriterande hungern som inte ger med sig trots vår överflöd. Och Hans Johansson hade rätt. Han var en profetröst och han är nu hemma hos Herren. Du ser, evangeliet, det är inte erbjudandet om en positiv upplevelse. Men det är budskapet om Jesus Kristus som har kommit för att försona alla dina synder och som gav sitt liv för dig för att skänka förlåtelse, frid och glädje och evigt liv. Och alltså, ställ frågan på det här sättet. Är det säkert det skulle vara någon förlust för mig om jag sökte och fann evigt liv? Du ser, han har makt att frälsa. Frälsa dig från syndens skuld, men också frälsa dig från syndens makt.
I den 65:e saltarsalmen står det: Guds källa har vatten till fyllest. I en annan översättning står det: Guds bäck är full av vatten. Jag tycker om det uttrycket. Guds bäck är full av vatten. Det påminner om en sång vi ofta sjöng på Frälsningsarmén. Källa så klar, vatten du har. Tidernas torka aldrig dig når. O hur väl, där är ro för min själ. Vila mitt trötta hjärta där får. Och en av verserna börjar så här: En källa med porlande vatten framväller så porlande än. Kanske är det på tiden, kära bror och syster, att du som önskar vandra som en Jesu efterföljare, att du och jag börjar hjälpa varann med att sätta i stånd källporten igen. Bygger upp den, lägger tak på den och sätter in dess dörrar och bommar. Och källporten sattes i stånd av Salum, står det. Tänk om det ordet kunde få en praktisk konsekvens i våra liv här och nu. Amen. När den evigt klara morgon gryr med sol och helgdagsfrid, och då sabbat ut i himlen ringes in, skall och jag vid Herrens folk genom pärleporten vid gå att tag den plats som ut av nåd blev min. När Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, skall och jag för vita tronen glad framgå. Utav alla folk och stammar samlas där en skara stor, ut i högtidsmyckad stad på Sions höjd. Även sämste sonen som i främlingslandet vilse for, får då vara med och njuta himmels fröjd. När Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, skall och jag för vita tronen glad framgå. Och då glädjen brusar väldig ut i sång och harpors spel, och vår konungs härlighet blir skönt förspord, skall och jag fast intet i mig själv av nåd få taga del, dubbelt cellutar vår Jesu välkomstord. När Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, när Guds röst till välkomst ljuder, skall och jag för vita tronen glad framgå. Shalom, Guds frid. Låt oss samla våra tankar i bön. Herre, det står i ditt ord att du öppnade lärjungarnas ögon så de kunde se in i skriften. Vill du göra detta med våra hjärtan i denna stund? Det ber vi om för ditt namns skull. Amen. Ja, från källporten som vi avslutade med förra gången, så ska vi gå vidare till nästa port som är vatten.
vattenporten. Och det kan ju vara värt att lägga märke till att källporten och vattenporten är inte detsamma. Det är två olika portar. Källporten pekar på ett speciellt sätt på Kristus, medan vattenporten mera talar om Guds ord, alltså det budskap som förmedlar sanningen om Kristus. I vers 26 kan vi läsa: Tempeltjänarna som bodde på Ofel arbetade ända fram till platsen mitt emot vattenporten, mot öster och det utskjutande tornet. Vattenporten är en av Jerusalems portar i öster, mellan Libanonskoghuset och Davids stad. Den här porten den ledde ut till Ofel och till källan Gihon i Kidrons dal. Och framför den här porten så låg det en öppen plats där man samlades till offentliga samlingar. Och som jag sa, vattenporten, den står som ett symbol för Guds ord. Och här vid den här vattenporten, där hade man byggt en predikostol där Esra stod när han skulle läsa från lagen och undervisa folket. Platsen, den var ju inte tillfälligt vald. Även den här platsen har en viss värde som åskådningsundervisning. I kapitel 8 hos Nehemja kan vi läsa i början av kapitlet: När sjunde månaden kom och Israels barn bodde i sina städer samlades folket, alla som en man, på den öppna platsen framför vattenporten. Det bad Esra, den skriftlärde, att hämta Mose lagbok, den som Herren hade givit åt Israel. Då kom prästen Esra med lagen till församlingen, till män och kvinnor, till alla som kunde förstå vad de hörde. Detta skedde på första dagen i sjunde månaden. Han läste ur den på den öppna platsen framför vattenporten från tidig morgon till middagen i närvaro av män och kvinnor och alla som kunde förstå, och alla lyssnade till lagboken. Esra den skriftlärde stod på en hög träställning som han hade gjort för detta tillfälle. Alltså, platsen är som jag sa inte tillfälligt vald. Det nya testamentet talar ju om att tvätta sig eller rena sig eller bada sig i Guds ord. Och Jesus går så långt själv att han säger: Ni är redan nu rena i kraft av det ord som jag har talat, som det står i Johannes 15, vers 3. Och i sin översteprästliga bön så ber han också i Johannes 17: Helga dem i sanning, ty ditt ord är sanning. Medan källporten, som jag sa, pekar på Kristus, så talar vattenporten om Guds ord. Och det är viktigt, för då ska vi komma ihåg att när det i Titus brev kapitel 3 talas om att han frälste oss inte på grund av några rättfärdiga gärningar som vi hade gjort, utan på grund av sin barmhärtighet genom badet till ny födelse och förnyelse i den helige ande, då är det alltså inte dopet det pekar på, men på Guds ord och Guds helige ande. Vattenporten talar om det som renar och förvandlar. Och det är Kristus som är livskällan i ordet. Och vid vattenporten så samlades folket för att höra Esra läsa ur skriften. Och idag, just nu, så är det du som inbjuds att komma, också du, till källan. Vid vattenporten ropas budskapet om källan Kristus ut. Och för att säga det enkelt, min kallelse, det är inte att försöka bevisa att Bibeln är Guds ord. Inte ens att försöka övertyga dig om Bibelns sanningar. Jag bara
läser och ropar ut det som står skrivet. Och så är det Guds helige ande som får göra sin gärning i ditt och mitt hjärta. Men personligen har jag kommit till den konklusionen att Bibeln är Guds ord. Och inte bara tror jag, men jag har fått en inre överbevisning. Därför att skrift förklarar skrift. Och så genom att läsa den här boken har jag fått en överbevisning att Jesus är sann och är världens frälsare. Guds helige ande har uppenbarat att Guds ord är sant. Och därför behöver ju inte det här ordet mitt svaga stöd för att överleva. Du ser, Bibeln klarar sig själv. Bara vi släpper lös dess budskap, eller som någon sa, man försvarar inte ett lejon i bur. Man öppnar burgrinden så klarar lejonet sig själv. Jag vet en port som öppen står till Kristi nåderike. Och från hans kors ett budskap går om kärlek utan like. Och så från vattenporten så vandrar vi vidare till hästporten. Och hästporten kan vi läsa om i Nehemja kapitel 3, vers 28. Ovanför hästporten arbetade var och en av prästerna mittemot sitt eget hus. Så också prästerna deltog rent praktiskt i återuppbyggnaden av Jerusalems murar och Jerusalems portar. Hästporten den låg norr om vattenporten och söder om den nuvarande gyllene porten. Hästporten låg uppenbarligen vid ingången till kungens palats. Och när det gäller hästen i Bibels sammanhang så är den ofta omtalad för sin styrka. I Jobb kapitel 39 så frågar Herren Jobb: ger du hästen styrka? Det som skapelsens herre frågar Jobb: är det du som ger hästen styrka? Jag tror Gud försöker hjälpa Jobb att lyfta sin blick bort från sitt eget lidande en stund och så hjälpa honom att betrakta skapelsen och försöka att få Jobb att tänka på honom som står bakom alltihopa. Och då frågar Gud: är det verkligen du som ger hästen styrka? Och hästen omtalas också för sin ståtlighet. I Ordspråksbokens 30:e kapitel så står det: tre finns som skrider ståtligt fram. Ja, fyra som har en ståtlig gång. Lejonet, hjälten bland djuren som ej viker tillbaka för någon. En stridsrustad häst och en bock och en kung i spetsen för sitt folk. Vi lägger märke till att Ordspråksboken säger inte att en häst i allmänhet har ståtlig gång, men en stridsrustad häst. Och hästen förekom ju oftast i militära sammanhang. Hästen var ju djuret som reds av en stridsman. Och Zakaria 1:8 talar om en man som rider på en häst. Och bakom honom var det röda hästar, bruna och vita. Och i Uppenbarelsebokens 6:e kapitel, där står det att då kom en annan häst ut, en eldröd. Och åt honom som sats på den gavs makt att ta bort freden från jorden och få människor att slakta varandra. Och ett stort svärd gavs åt honom. Dessa symboliska hästar är de krafter som skapar krig. Det står att Jesus red in i Jerusalem på en liten åsna. Men det var faktiskt inte åsnan som var tecknet på att han var ödmjuk eller på ödmjukheten. Därför att även kungar red på åsnor på den här tiden. Så det ansågs inte som något ödmjukt djur. Det var bara i krig som man använde sig av hästar stort sett. Hästar symboliserar styrka och strid. Och så talar hästporten idag till den troende om soldattjänsten.
som det står i Efesierbrevets andra kapitel, att ty hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Och i Efesierbrevet 6 så säger han någonting där. Till sist bli starka i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på er hela Guds vapenrustning så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. Ty vi strider inte mot kött och blod, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare i mörkret, mot ondskapens andemakter i himlarna. Ta därför på er Guds vapen, hela Guds vapenrustning, så att ni kan stå emot på den onda dagen och behålla fältet sedan ni fullgjort allt. Kom ihåg att det är en verklig strid som pågår. Det berättas en gång om en pastor som var på väg till kvällens möte, och när han kom ut på gatan så ser han på den andra sidan gatan en frälsningssoldat eller frälsningsofficer som gick med sitt instrument. Och så tänkte han, jaha, de har musikövning på frälsningsarmén ikväll. Så han ropar över gatan och så säger han, hallå broder, är det musikövning ikväll? Men han ställde ner sitt instrument, gjorde honör och så sa nej, det är full krig. Och det måste vi också komma ihåg, att vi befinner oss i en strid. Den kristna trons symbol är inte en hängmatta, men ett kors. Vi har gått ombord på ett krigsskepp. Det är inte kött och blod vi kämpar mot. Och det är många människor som jag inte var klar över att de var mina fiender, förrän jag började förkunna evangeliet om Jesus på radio och på tv. Ja, det är otroligt att du kan också angripas av någon som säger att de tror på Gud och som därför egentligen borde stödja spridandet av Guds ord. Men Efesierbrevets 6:e kapitel är upptatt av något mer än att bara den personliga sidan av den här kampen. Och där är Guds ord och bönen våra vapen. Även om Jesus är satt över alla furstar och väldigheter och makter, så ser vi inte det fullbordat än idag, alltså än nu. Det är något av detta ligger i framtiden, med att allt ska underläggas honom till sist. Vi måste ju erkänna att här och nu upplever vi inte att allt är honom underlagt. Och Bibeln säger oss också att det fortfarande finns skaror av onda andar som omger oss. För det är mörkrets furste och hans onda krafter som står bakom alla denna världens härskare. Och som har ockuperat, kan vi säga, det som med rätta skulle ha tillhört Gud. Hästporten vill påminna oss om att vi är inte kallade till övermod, men till att dagligen ta oss tid att ikläda oss hela vapenrustningen så vi kan stå emot djävulens listiga angrepp. Ingen kan bli frälst utan att lära känna Jesus namnet. Det vill säga utan att ha vandrat genom fårporten. Men ingen kan heller gå ut i striden utan den kraft och känna den kraft som ligger i Jesus namnet. Det stannar inte vid fårporten. Det stannar inte heller vid fiskeporten. Det går vidare från port till port. Och hästporten kan vi inte undgå om vi ska delta i striden. Jesu namn talar till oss idag om att Gud har övergivit all sin auktoritet till sin son, och att både förlåtelse, frälsning, frimodighet, kraft och utrustning finns i det namnet. I andra Timoteusbrevet så skriver Paulus till sin unge medarbetare Timoteus: du mitt barn, hämta kraft i den nåd som finns hos Kristus Jesus. Och det som du har hört av mig inför många vittnen skall du anförtro åt pålitliga människor som i sin tur skall bli utrustade att undervisa andra.
lid också du som en god Jesu Kristi soldat. Och om det här som Paulus skriver till sin unga medarbetare, det säger oss att vi som kristna har kamper att utkämpa. Och står du inte i någon form för strid eller kamp, då måste vi ju fråga oss om det verkligen är på Kristi sida du står. Om du står inför Herren. För så sant du hissar korsets baner och Kristi fana, så kommer också motståndet. Det kommer att vara någon som försöker att gå emot dig. Upp, kristen, upp till kamp och strid med andens svärd dig rusta mot köttet och en farlig tid, mot världen och dess lusta. Den ej på allvar kämpa vill, han hörer ej den herre till som seger oss beredde. Kanske är det dags att damma av den gamla salmen och lära den igen. Johannes han skriver i sitt första brevs femte kapitel: ty allt som är fött av Gud besegrar världen. Och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Hästporten påminner oss om att kämpa den goda kampen, fullborda loppet, bevara tron helt in till den dagen då Jesus kommer åter i ära, i makt och i härlighet för att upprätta sitt rike. Amen. Mästaren dig kalla, än en gång har du fått din sökningstid. Om du nu vill vid korsets fot nedfalla, giver Jesus ditt hjärta frid. Och kom till Jesus, till Jesus, han vill frälsa dig just nu. Och kom till Jesus, han vill frälsa dig just nu. Och hur dyrbar är icke sökningstiden, lycklig du om du väl använder den. När en gång nåda tiden är förliden, aldrig mer kommer den igen. Och kom till Jesus, han vill frälsa dig just nu. Och kom till Jesus, han vill frälsa dig just nu. Skynda nu med din synd och sorg och smärta till din frälsares kärleksrika fan. Skynda, öppna för honom helt ditt hjärta. Det finns frälsning. Guds frid. Låt oss be. Ja, Herre, vi vänder oss till dig för vi är behovets barn. Vi ropar ifrån syndens och dödens jord till dig som är uppståndelsen och livet. Och så ber vi att du ska sända ditt himmelska ljus in i våra mörka hjärtan och skapa tro, hopp och förväntan. I Jesu namn. Amen. Vi ska igen slå upp i profeten Nehemja bok kapitel 3.
och vi ska läsa från vers 29 där. Efter dem arbetade Sadok, Immers son, mittemot sitt eget hus. Bredvid honom arbetade Semaja, Sekanjas son, som hade vakten vid östra porten. Amen. Vakten vid östra porten. Här är fokus vaksamhet. Detta att vara på vakt. Den östra porten, det var den första port som blev öppnad på morgonen. Porten vände mot öst, alltså mot soluppgången. Och det innehåller en stark åskådningsundervisning. Aposteln Paulus, han uppmanar oss att ta vara på den när han säger i Romarbrevet 15 att allt som förr är skrivet till vår undervisning. Och som vi har nämnt i nästan varje program. Östra porten talar om att alltid vara vakande. Och den pekar alltså mot soluppgången. Det vill säga mot honom som är rättfärdighetens sol. Och genom profeten Malaki så proklamerar Herren Gud. Men för er som fruktar mitt namn skall rättfärdighetens sol gå upp med läkedom under sina vingar. Då ska ni komma ut och hoppa likt kalvar som släpps ur sina bås. Mitt på den här syndens jord så möts vi utav evangeliets soluppgång mitt i vårt mörker. Och det möter oss just där vi befinner oss. Vi behöver inte resa någonstans för att hämta Gud eller finna Gud. Gud kommer till dig där du är. Och han möter oss heller inte med verklighetsflykt. Inte med några falska lättvinna förespeglingar som döljer eller blundar livets smärtfulla sanning för oss. Men evangeliet kommer med ett gudomligt ljus som har makt att gripa in, att förvandla och förändra och ge oss evigt liv. Och som jag sa, den östra porten var den första port som öppnades på morgonen och var vänd mot soluppgången. Genom hela natten så vakade väktaren och följde med, vandrade runt, spanade och lyssnade, redo att slå larm om några fiender kom. Och när dagen grydde och solen gick upp och väktaren inte kunde se några fiender, ja då öppnades stadsporten. Som troende så borde vi vara samlade runt östra porten, eftersom vi väntar på honom som är soluppgången, rättfärdighetens sol. Budskapet om Guds Messias, frälsaren, räddningsmannen, det lyser mot oss ifrån Moseböckerna, profetskrifterna, de historiska skrifterna, saltarsalmerna och även från evangelierna och de nytestamentliga breven. Det lyser som en fyrbåk i den mörkaste natt. Och därför vill jag inte försöka att analysera allt det onda. Inte heller klaga över den tid som jag lever i. Men jag vill förkunna att Jesus har kommit. Räddningsmannen vi väntade på har kommit. Hans gärning är fullbordad. Jag vill stå där vid östra porten, vänd mot soluppgången. Du ser, Kristus, han är Guds suveräna motdrag mot en förlorad framtid. Var frimodig, broder och syster. Trots alla stormar och allt som har mött kristenheten och skakat våra bristfulla och skröpliga gemenskapsformer, så har dock trots allt Guds församling alltid levt vidare. Och ska göra så, helt intill den dag då rättfärdighetens sol ska gå upp med läkedom under sina vingar. Det är sanningen om framtiden. Det är som om östra porten
vill lyfta vår blick över jordens grus och mot den soluppgång som snart ska komma. Hör vad Paulus skriver i Kolosserbrevets 3:e kapitel. Då ni alltså har uppstått med Kristus, sök då det som är där ovan, där Kristus sitter på Guds högra sida. Tänk på det som är där ovan, inte på det som är på jorden. Jesu namn talar till oss idag om att Gud har givit all auktoritet till sin son. Och att både förlåtelse, frälsning, frimodighet, andlig utrustning och kraft finns i det namnet. Hos ingen annan finns frälsningen. Inte heller finns det under himmelen något annat namn givet, skriver man i Apostlagärningarna, åt människor genom vilket vi kan bli frälsta. Men i det namnet finns både frälsning och evigt liv för varenda själ som önskar det. Ja, du kan vara helt säker på att det är nog till frälsning för dig, just som du är idag där du befinner dig. Hör vad Guds ord säger i Apostlagärningarnas 10:e kapitel. Om honom vittnar alla profeterna att var och en som tror på honom får syndernas förlåtelse genom hans namn. Att ha båda fötterna på jorden, det är viktigt. Men det är minst lika viktigt att ha hjärtat i himlen så man inte blir jordbunden. Därför samlas vi vid östra porten som är vänd mot soluppgången. Vad bör jag veta och tro om denna förlåtelse? Ja, du bör veta och tro på Guds eviga ord. Att om dina synder är så många och så förfärliga, ja om de är röda som blod, så står Guds löfte fast. Det är i Kristus och endast i Kristus alena du har syndernas förlåtelse. En förlåtelse som icke kan skakas eller förminskas en hårsbredd av dina nederlag och fall. Och skulle jag bara ha nåd så länge som jag levde ett rättfärdigt liv, men inte längre, ja då kom ju rättfärdigheten verkligen genom gärningar. Men då var ju Kristus död förgäves. Det var inte en sådan osäker, vacklande nåd som du fick när Jesus blev människa, tog på sig alla dina synder och försonade dig genom sin försoningsdöd på korset. För det är inte en lek med ord. Det är fullt allvar. Ja, gudomligt allvar och en evig sanning. Att Gud genom Jesus Kristus har köpt dig fri. Så att du kan ta emot syndernas förlåtelse som en helt fri gåva. Så låt östra porten tala till ditt hjärta idag. Om Kristus, rättfärdighetens sol som har gått upp med läkedom under sina vingar. Och så ska du säga tack till Gud och ta emot hans läkedom. Men nu ska vi lämna östra porten och vända vår blick mot mönstringsporten som vi kan läsa om i vers 31. Efter honom arbetade Malkia, en av guldsmederna, ända fram till tempeltjänarnas och köpmännens hus, mitt emot mönstringsporten och vidare fram till övre hörnsalen. Vi får alltså veta att Malkia, en av guldsmederna, arbetade vid mönstringsporten. Mönstringsporten, eller vaktporten som någon översätter det, var en av de portar som ledde till templet i Jerusalem. När en främling kom till Jerusalem så var han tvungen att stanna för att bli registrerad att han nu hade kommit in i staden. Och när armén återvände efter en strid så kom de in genom denna port.
Här var det David betraktade soldaterna när de återvände. Han älskade sitt folk och de älskade honom. Ja, de flesta var nog redo att ge sitt liv för David. Och när de passerade under den här porten så var David där för att tacka dessa stridsmän för deras osjälviska insats för Jerusalem. Vid mönstringsporten, den sista porten, stannar man upp och reflekterar över vad man gör och varför man gör det. Det vill säga, vad som är våra motiv. Vad är det som driver oss? Vi ska slå upp ett ord i andra Korinterbrevets 5:e kapitel. Därför sätter vi en ära i att vara honom till behag, vare sig vi är hemma eller borta. Ty vi måste alla träda fram inför Kristi domstol för att var och en ska få igen vad han har gjort här i livet, gott eller ont. Då vi alltså vet vad det är att frukta Herren, försöker vi vinna människor. Men för Gud är det uppenbart hurdana vi är. Och jag hoppas att det också är uppenbart för era samveten. Då vi alltså vet vad det är att frukta Gud, försöker vi vinna människor. För Gud är det uppenbart hurdana vi är. Men det är tyvärr inte alltid lika uppenbart för oss själva. Därför ska den som menar sig stå se till att han inte faller, skriver Paulus till församlingen i Korint. Alltså vid mönstringsporten, där tänker vi på hur vi kom in i denna tjänst. Det började vid fårporten. Och vid mönstringsporten så påminns vi om marschorden som vi fick vid fiskeporten. Följ mig, så ska jag göra dig till människofiskare. Vid mönstringsporten rannsakar vi oss själva och frågar: har jag handlat i samsvar med vad min Herre bad mig göra? Praktiserar jag marschorden? Kommendör Harry Blomberg, han sa i sin tid: den är ej beklagansvärd som stupat vid sin stav, blott den som hörde ropet men aldrig gav sig av. Framåt, Kristi stridsmän, fram till helig strid, under korsets fana genom kamp till strid. Kristus själv, vår konung, för oss trofast an. Segerkraft i striden giver endast han. Amen.